Det här är en av de mest speciella sakerna som vi har i utställningen Dålig stämning. Norsk black metal är präglad av en massa myter. En av de här myterna handlar om att den svenske vokalisten Pelle Dead Olin skickade en korsfäst död mus till bandet Mayhem för att försöka få jobb som deras nya sångare. Det här brevet bevisar att den myten är sann. Pelle hade hört att Mayhem behövde en ny sångare och han själv behövde ett nytt band. I det här brevet som Pelle Olin skickade till Jon Metallion Kristiansen, den norske fanzine-redaktören för Slayer Mag, där beskriver Pelle Olin hur han har korsfäst en mus och skickat den till Mayhem för att verkligen visa att han menade allvar och att han var deras man. Han beskriver här i brevet att det luktade ganska illa om det här brevet. Det stank något våldsamt av den här döda musen. Pelle fick jobbet i Mayhem som sångare och mellan 1988 och 1991 när Pelle dog så var han med på att forma uttrycket i norsk black metal genom sina texter, sina tankar och genom liksminken som han tog med sig från sitt gamla band och introducerade till den norska scenen. I det här brevet så kan man faktiskt läsa en del av det som var Pelles tankar om vad black metal skulle vara. Man kan definitivt säga att Pelle Dead Olin är en av de viktigaste personerna i norsk svartmetall.